Då ska vi se. Petra påstår att det är dubbelt så många som åker kollektivt jämfört med de som åker bil. Är det här sant? Och jag ska motivera mitt svar. Så vi måste på något sätt räkna ut det här. Bara en femtedel av de anställda på företaget tar bilen till jobbet. Så vi skriver så här: andel som tar bilen är en femtedel. Så då vet vi hur stor andel som tar bilen. Men hur frågan är ju lite svårare att svara på när det gäller hur många som åker kollektivt. Så hur får vi fram det? Jo, om vi tittar på de här som tar bilen, av de som inte kör bil, de måste ju vara resterande. Så vi tittar först andel som inte kör bil. Det måste ju då vara alla minus den här femtedelen. Och en hel, det är detsamma som fem femtedelar. Tar jag bort en femtedel så har jag fyra femtedelar som inte kör bil. Av de som inte kör bil, alltså av de här fyra femtedelar, så cyklar eller går hälften. Resten åker kollektivtrafik. Så andel som åker kollektivtrafik är alltså hälften av de här fyra femtedelarna. Så då kan jag ta fyra femtedelar och multiplicera det med en halv. Så får jag följande: 4 gånger 1, 5 gånger 2. 4 går att dela med 2 och 2 går att dela med 2. Så det blir 2 endelar. 2 gånger 1, det är 2. 5 gånger 1, det är 5. Så det är 2 femtedelar som åker kollektivtrafik av totalen. Sådär. För vi hade de som inte körde, 4 femtedelar. Och de som då åkte kollektivt, det var hälften av de här som inte körde. Alltså 2/5. Och nu ska jag jämföra det med andelen som tar bil, som är 1/5. Och då ser jag, det stämmer. Andelen som åker kollektivtrafik är dubbelt så stor som andelen som tar bilen. Så svar, det stämmer. Andelen som åker kollektivtrafik är 2/5 av alla anställda. Andel som kör bil är 1/5 av alla anställda. Sådär.